right on everybody, det här är Svullo. Wow, schysst rhythm, va? Nu det var gitarrerna. En, två, ett, två, tre, välkom! Nej! Det är salt i på kanske, kör lite drag, kanske, kör lite drag. Успокойся, пидор. Успокойся, пидор. Успокойся, пидор. Kyrka och på läktaren så har jag hittat en profil, Åke Kjärrman här. Varför är inte du nere i båset? Jag har tagit time out. Du är egentligen materialare tror jag. Ja, det är jag väl. Jag ser till att det finns material, att det är helt och rent och packa till matcher. Och så jobbar jag lite vid sidan om. Så jag... Du är chef helt enkelt? Ja, jag är chef efter många år. Mm. Men vad säger du om första perioden då? Bra Botkyrka-spel, bra Huddinge-spel. Jag byter chans med varandra. Botkyrka har väl haft, de vinner ju skotterna med 14-9 och haft jättelägen. Men Huddinge spelar stabilt försvarsspel. Ja, okej. Okay, men då får vi se hur det går. Ja, jag hoppas väl att det ska vända. I alla fall försöka få in ett mål så det blir oavgjort här till början med. Får vi se. Ja, ja. Tack så mycket. Tack så mycket.
Vi hamnar backstage med Bengt Olsson, tränare i Botkyrka. Förlust 0-5. Hur sur är du nu? Man ska ju aldrig vara glad efter man har torskat match, så är det. Men över 60 minuter, alltså, vi måste ju ha mål på chanserna där, för att man ska hänga med Huddinge, framförallt där hemma. Man märker att de är lite bättre tränare nu, de orkar mer. Åker med skridskor, tyvärr. Så men alltså, det var ett jäkla fart på matchen, nästan halva matchen tycker jag. Ja, det är som man sa, vi måste sätta i chanserna och få dem lite darriga. Så här, så att, men ändå, det är nyttiga matcher för vårat unga lag och få spela så här match. Man måste alltså tänka hockey också. Ja, och unga spelare, du har 3 17-åringar fick jag reda på. Ja, vi kör alltså, vi har en line som vi har 3 91-er. Vi spelar tillsammans med 91-er och så har vi 2 90, så att det är så vi har ute i Botkyrka, så vi bara gillar läget. Ge dem chansen. Ja, nu är vi inne i det absolut heligaste som Huddinge har. Inne hos Minneberg och matchens lirare Big, Mr. Köpp. Det var en fartfylld historia fram till tredje perioden tycker jag. Vad säger du, Thomas? Ja, det stämmer ganska bra. Började lite ängsligt det första tycker jag, men försökte spela stabilt och det tycker jag vi gjorde. Och sen ska ta vara på de chanserna vi fick. Så tycker vi, som jag sa till killarna, att vi gör vår bästa match 60 minuter idag, absolut. Ja, det såg gediget ut. Tobias, du har ju, jag vet ju lite om din bakgrund, gammal AIK-are. Hur är det att spela här ute i Huddinge då? Jag trivs skitbra i Huddinge från första sekunden jag var här. Ja, och jag ser det på dig. Du står vid sargen och du ska in hela tiden. Du gör ett fantastiskt jobb idag måste jag säga. Fram och tillbaks. Det var ingen hejd på liksom kraftuttaget där. Du måste vara väldigt viktig för laget känns det som. Vad tycker du själv att du hade för insats idag? Jag var helt nöjd. Jag tycker jag gjorde lite missar med puck. Slå bort någon passning och tappa pucken på blå linjen någon gång. Så det är lite missnöjd med. Men samtidigt vi vinner med 5-0. Man kan inte vara så. Då är man nöjd. Och vad säger du om din 23a? Nej, det är ett arbete som alla. Det gäller att alla gör det varje dag vi är här. Så att, det gäller att vi har en grupp som drar åt samma håll, det tycker jag verkligen att vi börjar få ordning på. Sen har vi börjat spela lite mer specifika spelövningar, typ jag har börjat träna powerplay nu den här veckan ganska mycket och hoppas de bitarna ska börja sitta bättre också. Men det är som sagt det är längre fram på säsongen som är viktigt. Ja. Du hade väl ett 5-3 idag va? Du inte det? Ja, jag har spelat 5-3 några sekunder så att det var ganska bra många chanser vi hade där. Så att, det ser positivt på många bitar. Framförallt försvarsspelet idag är ju gediget, styrspelet bra. Ett par ord om Botkyrka då? Nej, de kämpar på. De har en farlig femma som vi visste om innan som har gjort. De ledde ut poängligan några stycken där. Så att, det gäller att vara vaksamma, men spelar vi som grupp så får de andra lagen svårt. Vad har ni i nästa match nu då? En tuff bortamatch mot Visby nu på fredag, så att, det gäller att knyta åt säkert ordentligt. Ja, men det var jättekul att se. Jag hoppas vi ses igen. Tack ska ni ha. Tack så mycket. Hej.